nej, inte så länge sedan, men ganska länge sedan, så bodde det en liten pöjk i en liten håla i Småland någonstans. Han hette Emil. Ja, det är jag det. Ja. Och Emil, han var en sån god pöjk. Han hittade på hyss hela dagarna. Ibland kunde det se ut så här till exempel. Här har du lite mjölk som du ska dricka. Nu ska det smaka med lite mjölk. Här pappa har vi mjölk. Tack snälla min kära gosse. Och Emils pappa, han var så naiv och tänkte det godaste om Emil. Men gång på gång så blev han så förbannad, så förgrymmad på sin pojk. Ska bli det? Ja, det ska det bli. Jävla unge! Jag ska döda dig! Nej, men han visste att han inte fick slå barn! Vad det går till då? Jag ska döda dig, din jävla unge! Nej. Du ska stänga in honom i snickerboa. Ja. Jag ska döda dig för slå dig i snickerboa! Jävla unge! Och varje dag runt klockan 3 ungefär så dödade Emils pappa Emil och slängde in honom i snickerboa. Samma visa varje dag. Den enda kompis som aldrig svek Emil, det var hans vän Alfred. Det kan vi ha. Alfred var lite äldre kan man säga, men han var klok och vis och stöttade alltid Emil. Du och jag, Emil. Kom så ska vi mysa lite. Kom ska vi mysa lite. Du och jag själv, men vi kan väl göra något annat innan vi myser. Emil, du och jag, Emil. Ska vi mysa lite, Emil? Ja, men du Alfred. Åh, så fin du är. Ja, men du. Så fin gosse. Kan vi inte gå och göra någonting? Ja, ska vi gå på högskolan, Emil? Vi kan göra något annat med Alfred. Vi ska jämt mysa. Ja, men du är så mysig, lille Emil. Det är så fin. Alfred hade ju nyligen emigrerat från Österrike. Men han har tagit väl hand om honom på gården. Och han hjälpte och skyddade Emil hela tiden. Emil, jag har hört att det är aktion i Knohult idag. Ja, kan vi inte gå på aktionen, Alfred? Ja, det kan vi göra, Emil, lille gosse. Ja, du och jag, Alfred. Ja, du och jag, lille Emil. Ja, det kan vi. Jag går lite före. Ja, jag följer med och ser att det går rätt till. Ja. Och pappa, han följde efter. Han anade unglor i mossen. Och väl i Knohult, där stod auktionsförrättaren. Det är jag det. Där stod auktionsförrättaren och ropade ut sina varor till högstbjudande. Jag har en Coca-Cola-slant här. Alfred, kan vi inte köpa Coca-Cola-slant? Får jag höra 5 kronor? 5 kronor bjuder för Coca-Cola-slanten. 5 kronor över där får jag höra 10 kronor. 10 kronor för Coca-Cola-slanten. 10 kronor här får jag höra 10 kronor. De som säger mer än 10 kronor här, det är första, andra. Där var 15 kronor. 15 kronor bjuder. 20 kronor bjudet. Får jag höra 25 kronor bjudet. 25 kronor bjudet. Får jag höra 30 kronor bjudet. 30 kronor. 30 kronor bjudet. 40 kronor bjudet. 50 kronor. 50 kronor. 100 kronor bjudet. 6 000 kronor. 6 000 kronor. 6 000 kronor första. 9 000 kronor plus min lilla syster Ida. Jag kan glömma unge. 6 000 kronor för en Coca-Cola-slant till pojken där. Ja, det är så tokigt. Och du kör, vad ska pappa säga nu? Så, han blir nog bara glad. Så vi går och dricka det där, du och jag, Emil. Nästa grej är en liten pall. En tras, en liten pall som inte har något med medel till att göra för 20 kronor. 20 kronor till pojken här. 20 kronor bjudet. Nu är det första, andra, tredje, fjärde. Varsågod. Ja. Emil, ska du spendera upp hela dagskassan? Ja, det är lika bra. Ja, en liten hetta här också. Den är svettig och äcklig. Den har hängt med i 5 år på den här medeltidsmarknaden. Har inte tvättats en enda gång. För 2 kronor, 2 kronor bjudet. Ja, 2 kronor bjudet. 2 kronor första. 5 000 kronor. Varsågod till 9 000 plus hästen och allting vi äger på hela gården. Ja, vad härligt. Du fick den. Går det bra, Emil, lille? Ja då, pappa. Ja, då går jag bort en stund. Ja, vi ses snart. Hörru, lille Emil, ska vi inte gå hem och mysa lite nu? Ja, du och jag, Emil. Vi kan väl vänta lite med det där mysandet. Jag har en torkad pensel också. Den är
helt oduglig. Går inte göra någonting. Allting har torkat, den är stel som en pinne. Får jag höra 10 kronor för en torkad pensel? 10 kronor för en torkad pensel. Får jag höra 500 kronor? 500 kronor bjudet. Får jag höra 500 000 kronor? 500 000! 9 000 kronor! Plus lilla syster, hästen, potatislandet, flaggstången och Krösa-Maja. Och Krösa-Maja! Penseln är din! Tack! Då har du köpt allt jag har på hela auktionen. Väldigt bra saker! Oj, Emil, du är bra tokig nu. Ska vi gå hem och mysa lite nu? Ja, det gör vi nu! Ja, nu går vi hem. Emil lille, vad har du köpt för någonting? Ja, han är så tokig pojke, förstår du. Jag går och tar en pilsner, jag tror jag. Gör det. Gör det. Ses en Ja, sätt med, tack. Ja, Emil han var så stolt över sina kåp och skulle visa upp sin stolta samling som han har köpt för alla pengar. Och även, intecknat gården. Pappe! Ja, papper. Jag har köpit den, ser du! Ja. Jag har köpit en Coca-Cola-slatt för bara 9 000 kronor. Är det dum i huvudet, unge? Vänta lite! Jag sålde Ida också. Jaha. Ja, det är gött det. Ja, Emil. Titta, pappa! Jag köpte en pall. Det var det dummaste jag har hört. Men vänta lite! Jag ska döda dig. Du dödade mig! 9 000 kronor! 9 000 kronor! Plus att jag skickar med Ida också! Jaha. Ja! Och potatislandet! Jaha, ja. Ja, det är ett helvete med den där potatisen. Pappe! Ja, Emil eller. Jag tänkte vi ska ju måla om vad vi pratar om! Ja, det har vi talat om. Ja! Jag köpte en pensel, gjorde jag! Ja, det var gött Ja, det. det var billigt! Ja, vad bra. Vad kostade den då? 9 Det var 9 000! Det är du dum, du ska döda Nej, dig. nej, jag skickade också med Ida! Jaha. Potatislandet, Jaha. griseknoa! Ja, griseknoen är ett helvete. Och flaggstången. Och flaggstången också. Det var bra det, Emil eller. Du, Pappe! Ja. Pappe! Ja. Jag köpte en gammal svettig sån här hetta. Ja, så det var bra det. Ja, det var bra. Vad kostade den? 9 000 kronor plus flaggstången, Ida, Krösa-Maja, griseknoa och hela Katthult. Hela katten! Du är galen du, Perke. Nu måste vi hem snart. Hämtar du Alfred först? Alfred! Ja! Jaha! Ja, du har suttit och druckit lite pilsner. Ska vi gå hem nu, Emil, lille pojken, och mysa lite? Ja, vi kan mysa sen. Ska vi gå på höskullen? Ja, det kan vi göra, men... Och precis som vilken annan vanlig måndag som helst så gick Emil med farbror Alfred på höskullen och myste hela eftermiddagen tills pappa dödade honom klockan 3 och slängde in i snickerboa. Ja. Och laga köttsuppor. Oj, Det är gött det. det är gött det. Mina damer och herrar, ni har sett sagan om Emil från Bränningeberga.